Hej allesammans och välkomna till en ny video. Idag så ska vi testa det här. Den här har jag köpt på Normal. Och det här är alltså Cosmopolitan. Är det inte en tidning? 5-in-1 hot air styling set. Och det här ska onekligen vara en så kallad dupe till Dyson Airwrap. Och jag har ju mig själv en liten Dyson Airwrap. Jag har själva den här redan framme. Jag har ju såklart attachmenten här bredvid. Och det ska alltså vara en dupe. Och jag är taggad. Låt oss testa den här. Jag kommer jämföra lite grann mot min Dyson, men jag har använt min Dyson Airwrap extremt mycket, så jag kan avgöra utan att göra en side by side. Men jag ska ändå visa lite skillnader, tänker jag. Den här köpte jag för cirka 500 kronor, 400 någonting, 467 kanske, jag drar till lite på Normal. Och det här är alltså ett värmeverktyg då, som har de här, ni vet, barrelsen då, som suger åt sig håret. En liksom själva blåsdel, rundborste och en vanlig borste som man kan blåsa håret med. Så man kan göra mer, och det är alltså helt enkelt jag är taggad. Den här har gått jätteviralt på TikTok. Obviously för att Dyson Airwrapen är så otroligt otroligt populär. Och för er då som inte vet vilka jag menar, så är det alltså den här verktyget som vi pratar om. Jag har alltså originalet och älskar den. Det är en väldigt väldigt dyr produkt, så jag förstår att det liksom inte är någonting som alla kan köpa. Men det här är alltså en väldigt väldigt mycket billigare variant utav det. Och det ska bli spännande. Här kommer en del direkt. Okej, vi ska se. Här i är själva rundborsten. Märks att det är väldigt, åh vad illa lukta, väldigt billig plast. Det är fine, det är också en väldigt billig produkt. Här har vi hårföns attachmentet. Här har vi slätborsten, eller platthängerdelen. Okej, okay. Så här är då de två liksom själva motordelarna. Absolut lite smålika, men otroligt stor skillnad ändå. Inget konstigt. Den här är ju väldigt plastig och så. Den här är ju väldigt lyxig, inte så konstigt. Airwrapen kostar över 5000, snarare 6000 kronor. Så det är ju verkligen, den här kostar liksom en tiondel av det, vilket är sjukt. Det här är själva i alla fall, den här, jag gillar att den här snurrar i botten. Det gör inte alla, kan jag säga. Sen har vi då rundborstarna. Kanske ska hålla på rätt sida då om jag fortsätter så. Så här ser skillnaden ut på det. Ni kan säkert avgöra själva. Sen har vi själva borstarna. Det finns två stycken. Med Dyson så kommer det två stycken som gör lite olika saker. På mitt hår spelar ingen roll vilken av de här använder. Jag tror att det är lite skillnad vilken man använder, beroende på hur smoothande och sånt man vill ha det. Om man har mer texturerat hår eller mer hår. Men jag märker ingen skillnad på de här. Och här är då den här borsten. Så den är lite mer lik den här då. Den är alltså raka piggar. Men den är också lite mindre än vad Dysonen är. Smoothen kammarna. Jag ska bara lägga ner dem för att det har ingen plats framför mig. Sen så har vi då själva föndelen. Ganska obvious att det är det man har försökt efterlikna. Okej, vi ska se. Och sen har vi då själva, vi har fått en storlek på barrels, alltså med den här som är det. Och den är lite, den är inte riktigt lika liten som de minsta. Men de är inte heller, den är inte heller riktigt lika stor som den största. Så det är ett mellanting på de två. Och jag vill säga det på nya Dyson, alltså om man köper en Airwrap idag, då får man en utav varje. Och sen så snurrar man här upp om man vill byta riktning på blåset. Här då så har du ju fått en storlek som du kan byta liksom vilken du nu vill. Och då är det vilken pil det är på de här. Så det är skillnaden på dem. Alla verktyg är alltså med. Och jag tror att jag kan avgöra väldigt snabbt hur lik den här är, Dyson och så. Alltså om jag kan jämföra så i huvudet, jag behöver inte göra typ så här halva sidan eller så. Jag har blött hår, dock har det lufttorkat en del sedan jag duschade. Och jag tänker helt enkelt att vi ska testa dem här, så jag lägger bort alla mina Dyson-grejer. Och sen ska vi testa den här 500 kronors värmeverktyget ifrån Normal. En stylingprodukt som jag har älskat på senaste, den är ganska ny men jag har använt den två duschar eller något sånt där. Och den är så fin, alltså wow, det här är Jerf Avenues Breezy Styling Mist. Alltså ljuvlig, och det gäller verkligen att hitta hur mycket man ska använda. Nu har jag testat mig fram lite för att se hur mycket jag behöver använda. Den luktar skog för övrigt. Jättefräsch, ganska mycket men väldigt fräsch, ni vet, så här grönt doftar den. Och jag gillar att ha ganska mycket men inte överdrivet mycket. Och sen borstar jag alltid ut i håret så att det är något sån här jämnt över hela.
Och jag har också börjat köra hela ena sidan innan den andra. Varför? Jo, för att jag har insett att när, om jag gör som när jag plattar håret, att jag liksom undre delen och så lägger man ner hår och så, då blir det liksom fukten förstör lockarna. Så jag liksom kör snarare så här nu, zup. Alltså hela randen istället för sektion för sektion. Det gör jag fortfarande bara när jag har min airwrap, men jag tycker verkligen att det har funkat. Så vi ska börja med att köra den här sidan helt enkelt. Jag tänker börja med att ta den här. För det första så kan vi ju se hur mycket den här låter bara med den vanliga hårfönen. Det finns också inte en cool shot på den här eller så. Alltså grejen med en Dyson Airwrap är att man kör värme och sen kyler man. Här är det bara 1, 2 och 3. Jag har fördel om man står på den i vägen. Ge mig en sekund. Okej, 0, 1, 2, 3. Låter väldigt mycket. Jaha. Hade jag kommit ut drypande blöt duschen nu, då hade jag torkat mina rötter lite mer. Men de har redan torkat lite för att jag har suttit här en stund, du vet, och gjort i ordning för att filma och så. Och jag vill också säga det, om du undrar varför mina bryn ser helt galna ut förresten, så i morse så var jag och gjorde ett brow lamination och färgade dem. Så de kommer inte vara riktigt så här galna sen. Så ni behöver inte kommentera på det. Men den låter väldigt mycket mer än Dyson. Och det är väl inte så konstigt. Man får ju inte glömma bort när man pratar om det här. Att den här kostar fucking 500 spänn. Och inte 6000 spänn. Nu kommer jag köra i rötterna. Framförallt här i mitten av ansiktet. Håret. Här liksom, om ni tänker, utan eftersom jag inte kan prata när jag gör det här med ljud. Och det är bara för att jag vill ha lite volym här, så jag fönar liksom lite uppåt. Och nu ska jag zooma ut lite så ni ser. Så, när jag håller upp saker. Men jag kommer helt enkelt köra så här. Och här är det viktigt också tycker jag, att jag försöker att inte föna längderna för mycket. För att jag vill att de ska vara ordentligt blöta. Jag har vatten här så att man kan återaktivera ändarna av mitt hår. Speciellt nu när jag har så uppklippt hår så torkar det här uppe väldigt fort. Och det är för att jag vill att det ska vara helt blött när man kör själva curlingdelen. Annars så håller det inte så bra. Men jag testar den här lite till. Den är väldigt hård vill jag säga. Den är väldigt varm, den är väldigt plastig, den låter väldigt mycket. Men det sagt, än så länge så gör den ju samma jobb som min Dyson. Jag också, nu när jag har lite mer uppklippt, kör åt både fram och tillbaka hit och dit. När jag hade lite längre hår nu och inte uppklippt. Jag borstar ner dem ordentligt igen. Och sen så tar jag faktiskt lite vatten precis här på det här överhåret här. Framförallt i ytterdelarna av håret och luggen här, för de är liksom helt torra. Det vill jag inte ha, då kommer inte stylingen att hålla. Nej men... Det behöver inte vara drypande. Men jag kör liksom lite framåt, lite bakåt. För jag vill ha en väldigt, väldigt busig look på det hela. Ska vi se här om den här funkar. Jag är lite orolig för hur de här kommer hålla. När jag inte kan kyla dem överhuvudtaget. Det är liksom det absolut viktigaste steget. När det kommer till Dysonen generellt. Att man kan kyla dem efteråt. Så låt oss testa. Vi ska se här först då, om vi kan få en liten... En sak som också är viktig tycker jag, som många glömmer bort, att man kan inte ta en så stor passé. Jag har ganska mycket hår, framförallt bak på huvudet. Man kan inte ta en alldeles för stor passé. Den här är för stor, jag känner det. Ska vi se här då. Väldigt varm. Jag kommer stänga av den så här så att den får chansen att kylas lite grann. Men jag kan säga det. Den är mycket, mycket varmare än en Dyson. Och en av de bästa grejerna, och det har jag sagt tusen gånger när det kommer till en Dyson Airwrap, är att det skadar såklart på håret för du håller på med det. Men det skadar håret mycket, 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 mycket mindre. För att det inte alls är lika varmt eller lika mycket
liksom värmeskada på håret. Den där locken blev ju bra. Det är också lite, jag som, jag vet inte om jag är korkad, men på Dysonen har den också, oh vad varm den var, shit vad varm. Den här är lika varm som en plattång. Det pilar på så det är lättare, nu vet jag liksom inte, när jag stoppar på den här så kan jag inte avgöra. Gud, jag skulle behöva sätta upp dem här för att de är så varma. Det här kommer lägga sig så fort. Det kan jag säga direkt att jag tror att det är det som kommer att göra att vi inte tycker om den här faktiskt. Den är inte heller lika stark som en Dyson. Alltså jag behöver använda mycket, mycket mindre slinga. Personligen, ja, jag väntar med min åsikt. Oh, den är så varm, jag kan inte ha på högsta. Alltså den är så otroligt varm. Alltså det känns som att jag håller i en locktång liksom. Alltså en riktig locktång, förstår ni? Jag har svårt att tro att jag... Alltså jag kommer bränna mig på den här liksom. Jag kommer också, vet du vad, jag ska byta också den här. Och det är också ajajaj, det är också jättesvårt. Jag vill byta då under hela håret, inte bara sidorna. Och det kommer vara jättesvårt för de är så varma. Nej. Nej. Så vad händer då? Jag suger inte åt något håll. Skojar du eller? Kolla här. Inget ditåt. Så tar jag samma slinga och framåt. Men gud, jag suger inte upp håret. Den är liksom inte stark nog för att göra det här. Personligen, alltså jag tänker säga det nu, jag ska göra hela håret, men personligen så tror jag att du skulle kunna få den här blowout-känslan, ni vet, som man får av Dyson och så, med ett annat värmeverktyg mycket, mycket snabbare och enklare än den här mackipären. För att den är inte stark nog för att ge lockarna och den suger inte ens upp håret. Ni ser, det här är inte en speciellt stor lock. Den suger bara, den bara blåser bort den. Alltså ja, den är liksom inte stark nog att den blåser bara bort det och inte, alltså om jag håller den slinga så här, den här vill jag ta. Här suger den inte upp till dig. Nu, om jag är jättenära håller på sig, det tar jättelång tid. Den liksom suger inte upp hela locken. Och jag ska bara visa då, vänta. Jag ska ta fram min Dyson. Det är det här jag menar då med att Dysonen har pilar här så att jag slipper vara lika korkad. Men om jag då tar, vi kan ta samma slinga igen, det spelar ingen roll. Jag ska använda hela den där från normal på ansiktet, eller på håret, men om ni ser då, kolla, jag behöver inte ens... För det första så låter den här mycket mindre, det hör ni ju, kolla, jag behöver knappt... Den hittar, även om jag kommer underifrån, ser ni? Den hittar liksom locken direkt. Och den tar hela den här utan problem. Och då kan man då köra värme. Så här ska man då göra. Värme jag kan hålla här på utan att jag bränner mig. Det blir såklart varmt för jag bränner mig inte som jag gör på den andra. Och sen så håller jag upp den här lilla knappen. Då blir det kallt här. Ni ser, då kan jag hålla helt. Och så släpper jag den. Och då ser ni att jag har en perfekt sån. Och det här bilen står det då. Så om du tar det här på luggen nu då. Jag ska bara borsta igenom den först. Okej, och ni ser här nu då på den här, bara så att ni ser liksom skillnaden. Hur jag än håller den, så kommer den att plocka upp håret, ser ni? Jag kan hålla den här uppe, den kommer ändå plocka upp det på något sätt liksom. Men om ni ser då den här, jag gör precis samma sak. Den blåser liksom bort, ser ni? Den plockar aldrig upp någon gång. Titta, den blåser ifrån håret liksom. Man måste lägga den perfekt för att den ska plocka upp håret. Och det är den stora skillnaden. Alltså kolla igen. Hur jag än håller, så kommer den till slut. Alltså jag, nu håller jag absolut inte optimalt. Men den börjar locka sig direkt. Om jag gör den här. Ja, nu tog den ganska bra. Men ni förstår vad jag menar, ser ni? Den lockar inte riktigt. Så det är den stora skillnaden här. Och ser ni också att den här är raka. Jag tror att det är det här som gör det.
Den här är raka, zup. Och de här är lite, lite kurvade så här, så att den ska plocka upp håret. Och det är ju verkligen skillnaden tycker jag. Väldigt, väldigt spännande. Men jag ska fortsätta. Jag lockar hela håret här nu. Och ser, jag blöter om luggen lite när jag kommer fram hit. Men jag lockar hela håret. Nu kommer en lock vara Dyson här då, men det avgör ju inte hela. Oh, de här har redan lagt sig här bak. Ser ni? De här är redan borta. Det här var en nyss. Det är för att man inte kan värmeshotta dem. Eller förlåt, coolshotta dem. Här. Alltså den sitter ju inte ens runt liksom. Och jag måste kunna röra den. Nej, vet ni vad? Det här är inte... Gud, jag hade så fina förhoppningar att det kunde ge ett relativt OK resultat, ni vet. Åh, vad varm den här är när man byter alltså. Den här är fortfarande jättevarm, den gamla. Jag skulle vara rädd för att den här skulle smälta. Alltså att det här skulle kunna fastna i mitt hår. Jag säger inte att det är så, jag bara skulle... Det skulle kunna hända. Men jag fortsätter att locka lite. Och så ska vi se hur fint vi kan få det. Jag gör mitt absolut bästa. Ska vi se. Du ser, den här kommer inte ens in. Gå runt. Den är liksom inte kolla. Jag vet inte om jag ska kunna visa det med mitt mörka hår, men... Jag har fått upp lite panik. Jag har fått lite panik eller jag har fått upp mycket panik. Den suger liksom inte upp håret. What's the point liksom? Den kom upp. Alltså att jag blir tokig. Den blev ju ganska söt ändå. Men det är för att jag rullar upp den. Ah! Den är så varm! Jag vill bara säga att jag är en dupptjeja. Alltså finns det ett billigare alternativ, I will go for the billigare alternativ. Jag älskar normal, jag älskar dupps. Men det här är en riktigt jävla pissig dupp alltså. Det här tror jag folk kommer bli så besvikna för. Eller så kommer de vara typ så, åh, jag fattar inte, det här funkar inte. Man bara, det här är inte samma sak. Och jag förstår att det inte ska vara samma sak. Det är fucking 500 spänn. Men det här gör mig så arg. Alltså den suger ju inte upp! Folk kommer bli så besvikna på den här. Och den är så varm, jag fattar ingenting. Jag vill bara säga också att jag använder den på precis samma sätt som jag hade använt min Dyson Airwrap. Speciellt när jag har lager så här. Och det är inte så att jag liksom försöker att göra något dåligt liksom. Jag kan inte förstå att den här har gått viralt. Den här har gått viralt bara för att den heter 5-in-1 Air Styler. Nu ska jag visa er. Nu är det här håret torrt. Det finns ingen fukt kvar i det här. Det är däremot väldigt, väldigt varmt. Den här sidan nu som är kvar. Jag hade inte tänkt då Dyson Airwrapa någonting så. Men nu gör jag det på den här sidan. Och så ska vi se. Ska ni se ett hur enkelt det är. Och två vilken jävla skillnad det blir. Och det här håret, eftersom det har suttit i en klump. Ser ni, är ju fortfarande drypande blött. Så tror inte att det kommer göra någon skillnad. Här hänger också mitt klänningssnöre framme. Så låt mig Dyson airwrappa denna sidan då. Och för sakens skull så tar jag också de tunnare nu. För att jag tror att den är mest lik den här liksom. Det blir väldigt två olika vibes annars.
De här är inte ett dugg varma att byta för övrigt. Det är jättestor skillnad mot alltså, jo, varma är de, absolut. Men det bränner inte på dem. Det är väldigt, väldigt stor skillnad. På en bråkdel utav tiden då så har jag fått så här mycket mer lockar än den här sidan. Och den här sidan har då redan lagt sig. Och jag kan säga det rakt upp och ner att jättemånga kommer säga du behöver göra så här, du behöver göra så här. Jag har använt Dyson Airwrap massor. Den här sidan kommer fortsätta hålla sig snygg också. Alltså jag kommer att, när den har kallnat helt, för det är alltid lite värme kvar i, på den här har kallnat nu, så kommer jag liksom risa till det lite. Men den här sidan är så mycket sämre. Jag tror att det är av två olika anledningar. Den här plockar inte upp håret tillräckligt bra och inte tillräckligt snävt runt den här, fortfarande jättevarm. Tillräckligt snävt runt den här, så det blir inte en locklock. Även om inte tanken är att du ska ha locket utan den här blowout grejen, så behöver du få locklocken innan du kan blåsa ut det till en blowout. Och två, alldeles för varm och ingen kylning gör att lockarna hinner liksom inte, eller de hinner liksom tynga ner varandra och så, och du får inte det här bouncy bouncy. Det tror jag är de två största grejerna. Jag är medveten om att den här kostar 500 spänn och Dyson Airwrapen kostar 6000 kronor. Men om du då vill ha ett billigare verktyg, så hade jag istället investerat i en bättre borste i form av typ, alltså en värmeborste, någonting sånt. Du kommer få finare resultat än du kommer få utav den här för samma pris. Det är bara lite en annan teknik, men det finns hur mycket tutorials och sånt som helst. Så det här är en ganska kort video, jag kan säga rakt upp och ner, jag kommer inte använda den här någon mer. Och jag tycker inte att ni ska köpa den här. Älskar normal, de har så mycket bra grejer. För övrigt så får ni jättegärna lämna en kommentar om ni vill se en sminkvideo från normal. För jag köpte lite grejer på sminkavdelningen på normal. Jag älskar det, jag älskar den typen av videor. Så vill ni se det så skriv en kommentar så fixar jag det. Men när det gäller den här så tycker jag inte att ni ska köpa den här, utan spara 500 spänn. Köp locktången från Remington, finns på normal. Det är min absoluta favorit locktång, det är den rosa som heter coconut någonting. Tvärbra, de har också en plattång som jag nu har tappat namnet på, men den är svart och finns på normal. De har inte så jättemånga, så det ska inte vara så svårt att veta vilken det är. Det finns jättemycket bra för jättebillig prislapp om ni vill inte köpa något så dyrt. Men jag tycker inte ni ska köpa den här. Jag ska visa nu. Nej, nu borstar jag igenom håret. Var medveten om att nej, håret har inte kallnat 100%, så att det kommer lägga sig. Men jag kommer ändå behöva fixa den här sidan. Ni ser, jag får ju liksom knappt någon böj på dem ens. Medans på Airwrap-sidan som då är varm fortfarande, man får inte borsta för aggressivt heller, utan bara få igenom det, så ser ni att jag har mycket mer, ni vet, den här typen utav liksom, förstår ni? Och det är hur man vill ha det och hur mycket och så, det kan ju bara ni göra. Men ni ser ju skillnad på sidorna. Det är skillnad, och man kan inte säga att en sån här produkt är lika bra som originalet, för det är den inte. Tack för att ni tittade idag, jag hoppas att ni har gillat dagens video. Och glöm för tusan inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag har massor av roliga normala videor på min kanal där jag är betydligt mer positiv än jag är i dagens video. Och ta mig inte för en snobb ni som är nya här. Jag älskar billiga grejer och jag testar massor av budget och plånboksvänliga produkter på kanalen, samtidigt som vi blandar in med en hel del lyx. Tack för att ni kikade idag, så syns vi snart.